bra. Vad tyckte du om matchen? Jag tycker vi har en kanonfin match. Jag tycker vi är klart bättre än Sävehof idag och vinner helt rättvist. Vad tyckte du om publikstödet? Ja, det var grymt. Så här önskar man att det var varje match. Det är riktigt tjockt på läktaren och sätter bra tryck på motståndarna och ibland domarna också, så att det är underbart. Hur känns det att sluta den här säsongen när ni gör det så bra match? Det vet jag inte än. Jag längtar till att säsongen ska ta slut för att jag vill ha mer tid med min familj och sådär, men det kommer kännas VM-målet. Jag har ju bott här i 13 år och spelat här i 13 år, så att det är lite av mitt liv, men någon gång måste sagan ta slut. Till det vi skulle göra, så att då föll resultatet väl ut. Hur kändes det att vara en så stor vägg? Ja, det var väldigt kul. Det var första gången jag vann mot Sävehof, så att det var en god känsla. Jag tycker vi har en jävligt bra match, både bakåt och framåt. Vi gör en riktigt bra första halvlek bakåt, det blir en 10 mål. Och det är skönt. Vad tyckte du om publikstödet? Helt underbart. Tack så mycket.